Hej! Idag ska vi jobba med axlarna. Sätt dig ner eller så står du. Vi börjar med att föra axlarna runt i en stor cirkel bakåt. Gör det här 20 gånger. Och så byter du håll. Vill du ha en tyngre utmaning, sätter du dig på stolens yttersta kant och tar stöd med armarna och för höften och rumpan utanför och gör en så kallad dipp. Där du för jobbar med armarna. Gör det 20 gånger. När vi är klara ska vi töja ut våra armar. Och då för du din ena hand bakom nacken och tar i armbågen och töjer ut armen. Varefter du gör samma sak med andra handen. Bra jobbat! Lycka till!